Hej! Jag heter Pim. Idag ska jag åka tåg till Göteborg. När man åker tåg finns det många informationstavlor som förklarar allt jag behöver veta inför min resa. På informationstavlan inne på stationen står det när tåget går och numret på vilket spår tåget ska gå ifrån. Den uppdateras hela tiden om informationen ändras. Det brukar vara en massa folk som ska kliva på tåget. Det kan kännas lite rörigt. Då tittar jag på min biljett istället. Där står det vilket vagnsnummer jag ska kliva på, så jag letar efter det på tågdörrarna. Sen har jag en egen särskild sittplats inne i tågvagnen. Det är ganska många sittplatser, så jag får oftast leta en stund efter min plats. Jag tycker om att sitta vid fönstret. Då kan jag titta ut när tåget kör. Jag brukar beställa en pappersbiljett. Men jag glömmer lätt bort mina grejer och biljetten vill jag ju inte tappa bort. För efter ett tag kommer en konduktör som vill kolla på den. Det enda jag behöver göra då är att visa biljetten. Men har jag några frågor så kan jag alltid fråga, så hjälper konduktören mig. Innan tåget stannar vid nästa station ropas stationens namn ut i högtalaren. Det kan vara svårt att höra vad de säger, men de upprepar alltid stationens namn en gång till. Så det är lugnt. När de ropar ut namnet på min station tar det ungefär fem minuter innan det stannar. Så då är det bra att börja packa ihop mina grejer. Jag har alltid en lapp med mig, så jag vet vart jag ska när jag kliver av. Några gånger har jag behövt en karta till exempel, men den här gången möter mormor mig på plattformen. Här är några av mina tips för när du ska åka tåg. Det finns ofta wifi. Glöm inte laddare och ta med hörlurar.